Hej och stort tack för att jag fick komma hit idag. Jag tänkte jag skulle prata lite om det kära ämnet hållbara transporter. Jag har ungefär 20 års erfarenhet av det området. Åkte som ett cirkusällskap land och rike kring och pratade alternativa drivmedel och, och andra festliga saker ända sedan 90-talets början. Men jag tänkte inte prata om så mycket om det, utan jag återkommer varför. Men jag tror att vi står inför en ganska stor förändring vad det gäller vår samhällsstruktur, våra städer, hur vi arbetar och hur vi bor. Och det hade varit väldigt enkelt för mig att det att det här med hållbara transporter, ja de flesta brukar koppla det till att det är teknisk utveckling så är det löst. Och vi är i princip framme där, vi att man utav reglerade emissioner har klarat av ganska mycket från fordonsbranschen. Men jag tänkte inte uppehålla mig där, utan jag tänkte prata om någonting som är mer väsentligt, nämligen hur vi ska konkurrera ute i världen. Det här gör jag i samband med att jag också lägger på, så ni vet vad Västsvenska Handelskammaren är för någonting. Dels är att vi är helt ägda av 2600 medlemmar i det vi kallar för Västsverige. Och det ser ni på kartan. Det är uppe det är Västra Götaland och norra Halland, totalt 51 kommuner. Och där ni ser flaggor har vi kontor och vi har också två stycken personer som jobbar här i Stockholm. Men det är inte därför jag la på bilden, utan egentligen kartan var mer intressant. Jag tror att det är det som är för mig stad. Och jag ska förklara varför. Jag tror att vi måste ha en stor konkurrenskraft ut mot övriga världen. Och då pratar vi inte om en stad, vi pratar inte om ett land, utan jag tycker mer och mer att vi ska prata om regioner. Det är regioner som skapar välfärd, det är regioner som skapar tillväxt och det är regioner som skapar en och samma arbetsmarknad. Min dröm är att det ni ser på kartan skulle vara en och samma arbetsmarknad. Nu är det inte det, utan det är åtta olika arbetsmarknader. Men eh, vi är på väg mot en allt större arbetsmarknad. Eh, samtidigt som vi vet att jordens befolkning ökar, det finns ju många olika eh, trender, forskare som diskuterar om det. vi kommer upp mot 9,1 miljarder 2050. Men, och jag vet inte, jag är inte expert nog att säga om man har rätt eller fel, man kan bara konstatera att vi kommer att bli ganska många fler på jordens yta. Och det är också ganska tydligt vad som har hänt under historiens gång. Vi har, precis som de föregående talarna pratade om, en mycket stark urbanisering ute i världen. Jag kollade upp det och såg att på 1800-talet då bodde 5 av världens befolkning i städer. Nu har vi precis passerat att hälften av jordens befolkning bor faktiskt i urbana miljöer, i stadsmiljö. Och vi ser, om man förespår då att 2050, så kommer det vara 70 procent. Samtidigt som vi ser att jordens befolkning kommer att öka. Och Det innebär ju att det är till städernas infrastruktur och struktur som vi måste rikta blickarna för att kunna vara förutseende och se till att lösa de eventuella problem som kan uppstå. Jag samlade några saker här och vi ska prata. Jag tycker att man ska prata globalt när man diskuterar de här frågorna, så det är inte bara ett svenskt problem. Men vi ser ju en del saker redan nu här uppe, till exempel hur vi hanterar avfall. Är det någonting som städer producerar så är det inte så många produkter faktiskt. Det är väldigt få tillverkande industrier som ligger i storstäder, men däremot så producerar städerna avfall. Och det är någonting som vi väldigt hårt måste titta på och hantera. Ett annat situation som, som inte så många tänker på, det är liksom hur har vi infrastrukturen? Det här var ju dåtidens lösning på hur man skulle lösa en vägkorsning. Men frågan är om det är det i framtiden. Jag har den stora nöjet att sitta med i som heter ledningsgruppen för centrala Älvstaden. Det är ett projekt som pågår i Göteborg, där centrala delen av Göteborg har möjlighet att byggas ut. Och det är alla de här områden som ska byggas ut, ligger med vattennära område. Och de ligger närmare centralstationen än vad Götaplatsen gör, för er som känner till Göteborg. Så det är väldigt centralt och det kommer byggas otroligt mycket. Vi hade en internationell grupp, eh, nämligen, eller tio stycken internationella grupper som eh, bjöds in för att komma in på, på hur ska staden utveckla det här området. Och det var intressant att få in människor från övriga världen. Det var människor som knappt hade, visste var Göteborg fanns innan de kom. Och de kunde konstatera tre saker. Eh, nummer ett, staden längtar efter elven. Det var nummer ett. Nummer två, hur har ni kunnat bygga sönder staden med så mycket infrastruktur? Det var deras direkta kommentar. Och de tyckte, var väldigt förvånade över att staden hade en motorväg som skar tvärs igenom staden. Och där var vi väldigt stolta för några år sedan när vi invigde den tunneln som går genom centrala, eller under centrala staden. Men faktum är att det är en motorväg och frågan är om det är så man ska ha en central stadsutveckling. Så att infrastruktur är oerhört viktigt och kommer vara det. Och ni ser ett antal andra områden som, som jag är helt övertygad om måste lösas. Eh, här har vi vattenproblematiken, eh, vi har hur man ska kunna samsas med gång och cykeltrafikanter och jag kommer tillbaka till det. Eh, återigen till kartan, eh, det här är Västsverige nattetid. Eh, och varje svart prick där, det är en person när de ligger i sin säng och sover. Och det vill säga om man ligger i rätt säng. Men eh, så där ser Västsverige ut i alla fall nattetid. Och sen så ser ni att det sker en gigantisk förflyttning över till dagtid. Det är så människor befinner sig när de arbetar. Och för er som inte hängde med det så går jag tillbaka. Där är alltså nattetid ganska utspridd befolkning som ni ser i detta ändå glesbefolkade land. Och där är vi koncentrerade och det visar också på att det är här i de här noderna som vi måste lösa systemet för hur människor ska arbeta, förflytta sig. Och en lösning är givetvis att man bygger ut en infrastruktur så att alla de här människorna bättre kan, kan eh, kanske då eh, bo där och jobba där uppe. Det är ju fullt möjligt eh, om man har en entimmesregion som vi kallar det för. Och därför så är infrastruktursatsningar oerhört viktigt för att bygga upp och få en, en arbetsmarknad som är större. Men jag ska också prata väldigt mycket om en, en någonting om staden här. Och jag lovade att inte prata så mycket om alternativa drivmedel, men bara för att ge er en hint om vad som kan vara på gång här. Så, det här är vad man förespår i Göteborg, att inom tio år så kommer ungefär 30 000 eldrivna fordon finnas i staden. Och det kommer krävas ungefär 10 000 laddstationer av olika slag. Hur löser man den infrastrukturen? Hur löser man den logistiken? Det är alltså helt nya system som kommer in som vi tidigare inte har haft i en, stads, i en stad. Alternativa drivmedel kan jag prata om ganska länge. Som jag sa så började jag resa runt i landet och internationellt i början på 90-talet och diskutera just om, om alternativa drivmedel. Och då var det många belackare som sa, ja men Johan det finns inget som kommer ersätta bensin och diesel och olja. Men det kanske finns ett helt spann av alternativa drivmedel. Och det som jag sa, det tror jag på sikt kommer att lösa mycket av emissionsproblemen, eh, utav de reglerade emissionerna. Men det, dessvärre så kommer det ju inte lösa trängsel. Det kommer inte lösa barriäreffekten. Och det är någonting som jag tror man kanske har missat lite, att eh, tänka de banorna när det gäller storstäder. Eh, som jag sa, det skapas ett nytt del, en stor del i Göteborg och det här är lite av de skisser som kommer fram. Och sen ni någonting som är gemensamt för de här bilderna. Som man annars kopplar till storstad. Det saknas bilar va? på de här bilderna. Och det är någonting som de flesta också konstaterat, att en storstad, om den ska vara attraktiv för unga människor, så behöver man inte fylla staden med bilar. Och för att kunna säga det, så behöver man inte vara bilfientlig. Det är ju det som är liksom det, hela grejen. De flesta tror att man måste vara bilfientlig om man säger att staden inte ska ha bilar. Vi är väldigt glada, i Göteborg att vi har den, det stora forskningsprogrammet som heter Mr Urban Future, som ska titta på hur man bygger den hållbara staden. Och det ska bli spännande att koppla an den stora stadsutveckling med gigantiska infrastruktursatsningar nu, på totalt 34 miljarder inom de närmsta tio åren i Göteborg centralt. Men därför så är det oerhört viktigt att börja titta på långsiktiga lösningar för kollektivtrafik. Jag är ganska övertygad om att Göteborg måste, för att kunna växa, börja planera för en tunnelbana. Och eh, inte för att klara eh, trängsel och förflyttningsproblematiken idag, men för att göra den om 50 år. Och jag tror att man måste vara ganska långsiktig på en utbyggnad av en tunnelbana. Det är ingenting man bygger över en natt. Men det är kanske så att man ska börja bygga den första tunnelbanan med bara två stationer. Och sen så får man väl bygga ut det efterhand. Och jag kan också konstatera att även här i Stockholm så har det ju stått still på tunnelbaneutvecklingen de senare åren, men det har fattats en del beslut nu senare tid att fortsätta utvecklingen av tunnelbanenätet i, i, ett, i Stockholm. Och det är ju eh, faktiskt den stora lyckan för Stockholm att tunnelbanan en gång byggdes och planerades på det sätt som gjordes. Och här tror jag att vi också måste tänka om och tänka nytt. Vi måste ha hög effektiv kollektivtrafik, både in i staden men också till och från staden. Och om vi inte ska ha bilar centralt i städerna så måste vi se till att det är kollektivtrafik som förser staden med människor utifrån. Och därför så är jag helt övertygad om att vi kommer se helt nya typer av satsningar på eh, pennetogstrafik, eh, i viss mån kanske spårvagnar som kompletterar busstrafik. Och eh, vem vet, det finns säkert andra tekniska lösningar framöver som eh, till exempel spårtaxi med mer som vi kommer se. Det intressanta är att vi får ju den här inputen om att bygga staden för människor, inte faktiskt från oss själva utan den kommer utifrån. Den här bilden har jag lånat av borgmästaren från Bogotá. Han blev utsedd, fick Göteborgs stads miljöpris för några år sedan för hur han, de har jobbat med att förbättra den staden i, ur ett samhällsperspektiv. De kunde konstatera när de tittade ut i hela västvärlden, Colombia och Bogotá anses ju inte vara ett iland direkt, utan man, man tittade ut i den utvecklade världen och insåg att i alla västerländska städer så har man byggt i princip städerna så att det 80% av ytan inne mellan byggnaderna in i en storstad är till för bilar. Och då frågade man sig, men varför bygger ni städerna för bilar och inte för människor? Och ni ser ett exempel från Bogotá före de gjorde åtgärder. Och det är ungefär 80 procent som är för bilar. Det är no, några få procent här, där människor kan vistas. Där och en liten sträng där. Men i övrigt på den totala ytan med de här två byggnaderna, så är det ungefär 80 procent som är till för bilar. Och när de ändrade det, så blev det på det här viset. Och helt plötsligt så hade man helt andra ytor och helt andra möjligheter för människor att träffas för människor att eh, leka, för äldre att kunna ta sig fram, för yngre att eh, kunna eh, förflytta sig eh, trafiksäkert. En annan bild som eh, han tog med sig, det var den här bilden. Så här var också utseendet. Tack och lov så kanske det inte ser ut så i västerländska städer, men inte så långt ifrån faktiskt. Och eh, sen vidtog de ett antal åtgärder och det här blev resultatet. Och det är lite tragiskt tycker jag själv att få de starkaste signalerna från ett land som Colombia och Bogotá att vi måste förändra vår syn på hur vi bygger våra städer. Jag är helt övertygad om att samhällsplanerare måste tänka om och se det här eh, ur ett helt annat perspektiv. Samtidigt så märker jag att det är en total generationsfråga det här. Jag får ganska ofta påpekanden från personer som har passerat 60. Eh, nu senast faktiskt i veckan så var det en person jag känner ganska väl, han har bott utomlands ett tag, och så kom han tillbaka till Göteborg och sen kunde han konstatera att det kostade 40 kronor i timmen att parkera hans bil in i centrala Göteborg. Så han kom till mig och sa, Johan du som jobbar på Handelskammaren, du har ju lite att säga till om. För tusan, se till så att de är lite trevligare i den här staden. Ja, vad menar du? Är, är göteborgarna inte trevliga nog? Ja, men han, det är ju helt farsansfullt. De är ju så fientliga, de vill inte att jag ska komma in här. Det kostar 40 kronor i timmen att parkera min bil inne vid Avenyn. Det är ju fruktansvärt. Ja, men så, jag, Bengt, det, det är inte tanken att du ska ha bilen inne i centrala stan. Jo, men det är det väl, sa han då. Det har jag alltid fått ha. Ja, jag, men det är ingen mänsklig rättighet i framtiden att du ska ta din bil in och placera den i, i gatumiljö. Och det där var väldigt svårt för honom att få in, han, liksom, han tyckte att han hade ett väldigt välment budskap till mig, men tyvärr, jag kunde inte hjälpa honom där. Eh. En annan fråga det är ju hur vi ska förflytta oss med vårt gods och godstransporter. Det är oftast de områden som, som inte tas upp när man pratar hållbara transporter. Och jag har jobbat inom branschen i många, många år och jag har tyvärr hört alltför många kommuner som har kommit med de checka uppslagen. Ja, men vänta, vi kör ett projekt om samlastning. Det måste ju vara jättebra att en och samma, ett och samma område eller stadsdel har en och samma lastbil som distribuerar ut varor där i det området. Det måste vi starta upp ett projekt, i, någon som känner igen det? För Det brukar förekomma bland de som inte är så insatta. Och då är det dilemmat, eller ska man säga, det är ju att eh, samlastning, det är de stora drakarna inom transport och logistikbranschen. Eh, skänker DOL, posten och så vidare. Det är deras affärsidé sedan 30-talet. Det är samlastning. Så att köra ett projekt om samlastning nu på 2012, det liksom känns inte så nytt och fräscht. Utan då måste man tänka lite annorlunda. Och jag tror att vi måste i stadsplaneringen konstatera, att vi måste ha godsflöden in i våra städer. Och då måste man också avsätta mark för omlastningsterminaler. Gärna kanske lite mindre terminaler, mer central, i centrala lägen. Men det är det klassiska, att ingen kommun vill ha en, en, en stor omlastningscentral i sin närhet. Och jag vet på Schenker, när vi, vi har, eller hade, jag jobbar inte där längre, men vi har en, Schenker har en terminal i Lunda, eh, och så skulle man ta en här i Stockholm, och så skulle man, behövde man en ny terminal söder om Stockholm, för trängseln och för att, eh, så att kunna leverera ut matvaror, kläder och så vidare. Och man började söka efter en, en kommun som ville ta emot eh, eh, en terminal. Och Man började då givetvis så centralt som möjligt, man pratade med Solna kommun, och man pratade med Tumba, och Botkyrka och Södertälje. Och till slut så var vi nere i Vagnhärad kommun och liksom diskuterade om Schenker kunde ha en ny terminal där för att förse södra Stockholm med gods. Och där är liksom dilemmat, jag, där tycker jag att eh, planerare måste tänka efter att det måste finnas någon typ av terminaler, för annars blir inte det miljömässigt rätt om man ska ha, till exempel i det här fallet, en terminal i Vagnhärden. Nu blev det inte så. Så snälla ni, eh, ska ni komma med bra projekt, eh, föreslå inte samlastningsprojekt bara, det är mitt tips. Det finns många, många andra smarta lösningar. Ett annat område som jag tror är helt underskattat och jag förstår för mitt liv inte varför vi i Sverige ska vara så långt efter i det här sammanhanget. Jag tycker ändå att det här är ett område som, som borde hända betydligt mer och betydligt snabbare. När till och med man på Manhattan börjar märka upp cykelbanor, så liksom då har det gått ganska långt. Medan vi i Sverige, tycker jag fortfarande, är ett uland vad det gäller cykel. Fram framkomlighet i våra större städer. Jag kan ta de, de städer som oftast dras fram här som, som lyckade exempel. Jag vet inte hur många av er som har varit i Köpenhamn det senaste. Och inte som turist på helgen utan att ni har varit där en vardag i rusningstrafik. Det är helt fascinerande måste jag säga. Jag var där för bara någon månad sedan. Och som bilist och skulle ta mig ur staden i rusningstrafik. Det var inte omöjligt men det var jävligt svårt. Och det som gjorde det svårt det var ju att man inte prioriterade bilarnas framkomlighet, utan det var alltså grön våg för cyklister. Och man har alltså tar bort körfält från de större genomfartslederna genom Köpenhamn för, att, för cyklister. Och nu är det köer på liksom cykelbanorna. Så det är det stora problemet Köpenhamnarna har, det är alltså köerna på cykelbanorna utav cy cyklar. Och det här tycker jag är, samtidigt så har man alltså lyckats få en levande innerstad i Köpenhamn. Och Det här var ju en strategi som man satte upp för ett antal år sedan. Och till skillnad då från svenska politiker så genomför man de saker man har sagt man ska göra. Här i vårt land så tycker jag oftast att det sätts upp vackra målsättningar. Och Sen så, när man, och sen så sätter man dem så långt bort som möjligt för att det ska vara så okej okay som möjligt att kunna glida på målen. Och sen när man är bara två år före det att målen ska vara uppnådda, då upptäcker man att vi når inte målen och då flyttar man fram en målperioden igen. Ytterligare fem år. Istället för att göra som Köpenhamnarna, de har satt upp eh, regelrätta krav på hur, hur många som ska cykla och de är på väg att uppnå det. Amsterdam är ett annat exempel och eh, när sådana ställer som Paris eh, och deras borgmästare faktiskt gick till val på att han ska eh, se till att framkomligheten i Paris ökar. Och I dagsläget så tror jag att de har 35 000 lånecyklar i ett här lånecykelsystem. Och de har nu börjat med 5 000 elbilar i ett motsvarande lånebilssystem inne i centrala Paris. Det är för att underlätta och få bort så att säga, mycket av den trafik som proppar igen en storstad. Sen kan jag inte låta bli att tänka lite mer långsiktigt. Det är också för mig, med den ekonomi som jag har och lånemöjligheter, så måste vi tänka på framtiden. Det är helt klart att det inte behövs en höghastighetsjärnväg idag, men jag är helt övertygad om att det behövs det om 50 år. Det är frågan om man inte ska börja tänka på det nu. Det här var ett exempel på att tänka lite nytt. Det här, jag säger inte att det här är någon, den lösning som gäller, men många har ju diskuterat en Götalandsbana mellan Stockholm via Nyköping, Norrköping, Linköping, Jönköping, Borås, Göteborg. Då var det någon samhällsbyggare som sa att ja, det är helt otroligt dyrt att bygga en höghastighetsjärnväg in genom så många städer. De städerna kan förses den mellanregionala pendlingen ändå med en befintlig järnväg och kanske någon missad här. Det är mycket billigare att bygga en höghastighetsjärnväg ute på åkermark i, i obanad terräng i princip. Och då skulle vi få restider mellan Oslo och Stockholm på 1.55, restid från Göteborg upp till Oslo på 55 minuter och 43 minuter ner till Köpenhamn. Alltså ett helt annat tänk. Och tänk vilken, då snackar vi inte megastad, här pratar vi en megaregion. Och då pratar vi om 10 miljoner människor säkert som skulle ingå i en arbetsmarknad. För då skulle man kunna bo där och jobba där till exempel. Mina slutsatser. Eh, teknik, för att eh, svara på den fråga jag fick, det är att tekniken kommer att lösa. En hel del utav problemen, dock inte effekter. Alternativa bränslen kommer mycket starkt, men det är ingen revolution som kommer dåna in. Vi har oftast en övertro på trender på kort sikt och undervärderar trenderna på lång sikt. Så när det väl händer så händer fort, men det kommer inte hända inom de närmsta tio åren. Städerna kommer ha en otroligt stark tillväxt i hela världen, så också i Sverige. Vi måste tänka i termer av hållbar stadsutveckling, både vad gäller byggandet av nya byggnader, Upprustning, det glömde jag säga tidigare, men upprustning av hela det här miljonpaketprogrammet. Där tror jag vi har en gigantisk möjlighet att faktiskt eh, satsa och eh, göra det hållbart. Eh, städerna måste byggas för människor. Eh, det är det som lockar kompetens. Det är det som gör att människor flyttar in från övriga världen. Därför att vi skapar dynamiska, spännande städer. Det gör vi genom ett bra utbud av kultur och andra välmående saker som en människa behöver, inte parkerade bilar i städerna. Vi måste ha långsiktig kollektivtrafiklösning, tänka gång och cykel. Parkering har tagit upp och att det är regioner som kommer konkurrera. Och snälla ni, inte fler samlastningsprojekt. Tack för att ni lyssnar. Tack så väldigt mycket. Tack. Nu gör vi samma sak med frågorna här, nämligen eh, vi samlar dem på slutet efter nästa talare.